när man pratar om en förlossning, så för en förstföderska så brukar det ta ett dygn i princip. För en omföderska går det lite fortare. Men då tänker man att en förlossning kan man dela in i faser. Det har ni säkert hört talas om. Man pratar om latensfas, aktiv fas och utdrivningsfas. Latensfasen är den längsta. Det är den där tiden. Latens betyder vänta. Det är den där som ligger liksom och väntar på att det ska komma igång. Det är den fasen som handlar om att nu ska jag söka hjälp. Nu ska jag dra mig tillbaka. Nu ska jag inte jobba längre. Och det är en jätteviktig fas i förlossningen. Det är då du ska passa på att ladda upp med energi, pasta. Ring efter den partner eller person som du ska ha med dig. Förbered dig mentalt för att nu ska du in och föda så småningom. Men du har också en massa andra saker som du vill göra. Du vill avsluta det du vill ha klart innan bebisen ska komma. Så där har du under latensfasen har du några dagar på dig i allmänhet att faktiskt avsluta det där du hade tänkt. Kanske håller på med något projekt som ska göras. En film du vill se klart. En möbel du vill måla färdigt eller något. Det har du tid med. Så det viktigaste under den här fasen det är att du liksom varvar ner. Stressar av. Tar det lugnt. Och bli inte rädd. Och kom ihåg att den här fasen kan faktiskt vara ganska lång. Och om det är fint väder, gå ut och promenera. Om det inte är fint väder så håll dig inne och se någon film. Baka eller något sånt. Man kommer inte sova hela nätter. Räkna med det att du får störd nattsömn. Helt okej. Det är bara för att kroppen ska vänja sig vid att du ska inte få sova särskilt mycket sen. Så passa på att sova när du får. Det kan vara en halvtimme i taget. Det kan vara några timmar. Det är latensfasen. Vad som är så jätteviktigt för oss däggdjur när vi ska föda, det är oxytocin. Det här hormonet som gör att man får värkar. Och oxytocin, det frigörs när du kan slappna av, när du har vilat. Då frigör du både endorfiner som är smärtlindrande och oxytocin som ger dig sammandragningar. Och vad du kan göra för att förbättra oxytocinfrisättningen, det är att andas ut när du får ont. Att få massage. Att bada. Kanske ha lite droppar lavendelolja i vattnet så att det doftar gott. Höra skön musik. Har du några mer tips på vad du kan göra för att frisätta oxytocin? Nej, men jag tänker här på babyförlossningen så har vi fina ljus. Eller inte äkta såklart. Mm. Som man kan använda i badet. Man tänder lite som en liten spa. Ah, det spa. Är jätteavslappnande. Tänk spa-känsla hemma. Ja, precis. Dricka. Dricka god, söt saft. Eller annan sån här ljummet som är gott att dricka. Andas ut, släpp ner axlarna, lyssna på skön musik. För vad som hämmar oxytocinet, det är adrenalin. Adrenalin, det frisätts när du är rädd, arg, spänner dig. Och det här är ju precis så i naturen också. Om du har ett djur som ska föda och sen så blir den skrämd, då måste förlossningen hämmas så den kan springa och sätta sig i säkerhet. Och sen så, det där kan faktiskt hämmas under lång tid. Och sen så, när den väl är i säkerhet så blir den lugn och kommer i fas igen och kan föda.